jag se? Elias, han är ju värsta neandertalaren. Han är så jävla arselburgare. Men lägg ner, han har Asperger, so what? Det är inget fel med det. Ge mig datorn. Kan det här lära folk att förstå lite hur det kan vara? Jag hoppas det. För det känns väldigt irriterande med folk har massa fördomar och så. Det gäller inte bara Asperger utan även om till exempel DAMP och ADHD. Och folk ska förstå lite mer vad allting handlar om. Och att vi är faktiskt normala tonåringar egentligen. Jag hade aldrig vågat göra en intervju för ett år sedan. Jag är nervös av mig, men jag har bekämpat det mesta. Då kan du ha den i fickan. Ska ta lite vatten i den också. Ska spruta som du gjorde så rakt upp på dig själv. Jag har utvecklats mycket. Det känns som att jag får starkare röst och jag har fått lättare att tro på mig själv. Jag hade ganska dåligt självförtroende innan, men det har blivit mycket bättre nu tycker jag. Det händer så mycket hela tiden. Det händer så mycket så jag blir alldeles rörd. Så är det. Jag har aldrig sett människor blomma och utvecklas på det sättet på så kort tid. Så teatern är fantastisk, den kan stärka oss alla. Och så tar vi en och ser om vi har en ton som är lite högre. Gurkan. 10 ungdomar är med i pjäsen som nu sätts upp på Söder i Stockholm. De har jobbat med den under ett års tid. Och några av dem har tillsammans med Marianne Tjeja utarbetat manus. Då går du in höger. Ut vänster, då ska den ligga där. Det var mycket plocka godbitar här och där och sätta uppgifter hem och så plocka ihop och se hur gör det här och vad tycker ni och bygga den här historien som handlar mycket om hur det är att ha diagnoser och kanske inte bli förstådd och accepterad som man är och att inte förstå alltid hur andra tänker. Vi är så konstiga ibland. Vi säger inte vad vi menar. Jag är en passagerare utan förare. Jag är en dörr utan nyckel. Rädda mig någon! Men shit kvinna, jag ska betala. Det kan vara jättesvårt om jag säger till en skådespelare. Vill du ställa dig upp när du säger det? Nej, kan den personen säga som har Asperger. Därför att jag frågar ju bara vad han vill och han kanske inte vill det. Men då, om jag vill det, då får jag ju säga det. Så då får jag säga, när du säger det ska du gå dit. Då förstår man. Hur har det funkat då? Har det tagit tid att liksom förstå varandra på det viset? Ja, det har ju varit det är väldigt olika människor som det alltid är. Och väldigt kraftfulla känslor ibland. Så det kan bli bråk och det kan vara att någon är blyg eller har dålig självkänsla. Och det är något av det mest kreativa. Och, alltså det är som att åka bergdalbana och fritt fall på en gång ibland. Och sen är det bara så blommigt och kärleksfullt och roligt och tokigt ibland. Och så sorgligt och starkt och svårt ibland. Och du, 1, 2, 3. Och du kommer ihåg hur bra du är. Gurra. Gurra. Och du, 1, 2, 3. Du kommer ihåg hur bra du är. Vad kan det ge folk som kommer att titta på det här då? Vad tror du? Ny insikt på livet förhoppningsvis. Att det finns vissa som har det annorlunda, som måste kämpa sig igenom en vanlig dag utan att det märks på dem. Varje dag är lite av en kamp, men den blir lättare med tanke på att jag gör det här. Fanns ingen tid kvar, men klockan tickade allt snabbare! Pjäsen handlar om deras egen vardag och inte utan glimten i ögat. Ett utmärkande drag för diagnosen Asperger är specialintresset. Och här finns Lolly som älskar Japan. Kohideska? Okej, men ursäkta, vad sa du? Förlåt, jag menar, vill du ha kaffe? Ja, tack. Och Elias som är besatt av uträkningar. Jag var på BUP. Träffade en hjärnskrynklare för min Asperger. Gjorde du? Men ingen kan tvätta ur mig min magi. Jag försöker visualisera hur den tvådimensionella sfären på 3D-klot inom topologin fungerar en... Din karaktär här, han är väldigt förtjust i siffror. Ja, det har vi ju inte gemensamt. Men han är någon framtida fysiker, Einstein eller något i den stilen. Och du då, har du något specialintresse som... Teater och film. Ja, det är väldigt roligt.
Många av ungdomarna på scenen har fler än en diagnos. Förutom Asperger och ADHD är en mängd andra. De får ofta höra av människor de möter att de verkar så, citat, normala. Jag vet vem du är. Jag förstår ju liksom vad de menar. Men så samtidigt så blir jag ganska irriterad. För grejen är att ja, man behöver nödvändigtvis inte vara liksom totalt knäpp bara för att man har ett funktionshinder. Och det är ju tyvärr vad jättemånga verkar tro. Ja, om ni skulle matcha väl lite med det. Ja, jag har en liten kostym, tror jag. Det är det som jag ser som är lite meningen, att folk ska förstå det på ett bättre sätt. Och det tror jag vi kommer lyckas med. Så länge folk är öppna att ta in det vi gör, så tror jag att det kommer gå jättebra. Och vad är budskapet egentligen? Att man ska vara fri och vara den man är. Och att man ska inte försöka ändra andra. Utan bara man ska liksom respektera andra och göra som man själv vill bli behandlad.